kommit till NAB-mässans stora utställningshallar. De är gigantiska och här inne finns det 1700 utställare. Ungefär 100 000 människor besöker den här mässan. Häng med in och kolla! Mässan är bara till för folk i branschen och de representerar ett värde av $2 miljarder i köpkraft. Så det är big business det här. Någonting som var nytt för i år, det var att det fanns en hel avdelning med drönare. Intresset för seminarierna kring drönare och när man provflög med drönarna var faktiskt enormt. Varför ska då vi på SVT ha en sån här stor drönare? So why should SVT buy a big cinema ship? Do you guys currently have, large cameras that are along these lines, and do you currently have like boom jibs and things like that? Do you guys set up shots usually? Because one of the things about gear and equipment like this is there's a little bit of setup time usually involved. And a little bit of thought involved in what are we going to do. So you need to kind of have a purpose behind a shot to really kind of go, we need this machine. And the idea is if a Phantom, the size that it is, the quality of the image isn't what you want, then you can make one of these machines do the same type of flight your Phantom does, which is a simple, easy flight to do, which is manageable by many new people who are getting into this technology. Then all you're really doing is upping the camera gear and equipment, And on that end, that would be, a smart, decision in that now we have the ability to get that same shot what we had with the Phantom, but now with a more production style camera. Så egentligen så är alla drönare likadana, utom den här, för den är vattentät. I want to show you here is the first waterproof drone with a smart battery, waterproof GoPro housing, and 3-axis gimbal that's also waterproof. And it'll stream HD, 1080p, 60 frames per second with up near zero latency. There's the only drone you can take off in the water of all those features and land on the water. And with the smart battery, recharge it, and it's totally robust, resilient. These are all prototypes right now, but the final production version will be made out of a special material manufacturing process, which we can't disclose yet, so you have to wait for that. But it's the world's first, for sure. När man har såna här glasögon på sig så måste det till 360 graders video för att kunna titta upp och ner och runt omkring sig. Och det är klart att det fanns en drönare för det också. This is a unique camera system. It's got one camera on the top and one camera on the bottom. What it does, it actually stitches the imagery together. So you can actually take an iPhone and rotate through it while the drone is flying to get a full immersive 720 top and 720 lower view. Man kan numera också med hjälp av Google Map programmera in hela sin rutt som man vill flyga. Google Maps, you can actually set waypoints in the 7-inch Android device, which allows you to program where you want your quadcopter to go, how high you want it to fly, how long you want it to stop at each waypoint, and then it returns back to home. I en helt annan hall så hittade jag den här drönaren som jag tycker att nyheterna borde köpa in med detsamma. Den kan man koppla till exempel till live-view-väskan. Okay, so this is called the prototype. It's a Swiss product. It's from Zurich, Switzerland. It's a hybrid between a kite and a conventional drone. What's different about it, it looks like a drone, right? It smells like a drone. What's different about it is it has the tether, and it always flies with a tether, okay? It's completely core to how this thing works. So there's no pilot, there's no GPS, there's no remote control to this thing. The way it works is, first it enables you to launch it in a kind of very quick, instant manner. You just point it in the direction you want to go. So I want to go straight up or towards these guys, and you give it a twist and it will fly. So now it's going to maintain the same angle relative to me. So without any control, it's kind of like a crane in the sky. And it's all relative to the anchor point. So if I move this around, it will move with me naturally. Now if I want to actually, film with this, let me get it up. I'm just going to move it vertically. If I want to actually film with this, you get the Android device, and here you can actually control the reference point.
So you can move this around. You can see the live video. This is Allt right now. Hi. You can also control the position of the camera. So I can tell it to go a bit more horizontally. And I can tell it to move around. So we're doing more of an orbit in a circle here. So it's like a crane in the box. Yeah. And this is actually streaming 1080p uncompressed video to the ground. So the idea is... En annan sak som jag tycker att nyheterna ska köpa in, det är såna här gimbals. Det är en liten steadicam kan man säga. Fantastisk stabilitet. Titta på de här bilderna, de har jag tagit med den här gimbalen, och har man en sån så behöver man faktiskt inget stativ. Allting på mässan handlade om 4K, vilket ju är nästa generations videoupplösning. Problemet med den videoupplösningen är att man idag inte kan sända den i till exempel marknätet. Men det verkar finnas bot för det också. Det här företaget har en lösning. I'm going to explain about this technology. So basically, on the very right side, what you see is the 4K video being transported to a terrestrial channel. And on the right side, you're seeing a mobile HD TV. So in the middle, you see the 4K 3D hybrid TV. And the 3D you see here is generated in this way. So the left side view is sent by the 4K terrestrial channel video, and the right eye view is sent by the HD video upscale. So basically, having the same bandwidth, you are able to provide 3 different services depending on the end user's device. So that is the technology. Ja, det här med 4K eller 6K eller 8K. Har man sådana här bilder som man ska ta, så hade det varit kanonbra med den skärpan som de ger i alla fall. Den här högupplösta videoväggen, den får åtminstone mig att häpna. Bildkvaliteten är helt fantastisk, och man tror nästan att den där bäcken som ni ser på bilden, att det vattnet rinner rakt ut i mässhallslokalen. Varför nöja sig med 4K när man kan ha 8K? Det japanska NHK visade upp en hel produktionskedja för 8K-produktion. Vad är då skillnaden mellan 4K och 8K? The big difference is resolution. Of course, 8K is 4 times better than 4K because 2 times horizontally and 2 times vertically, so 4 times better than that of the 4K resolution. And also, 4K and 8K is it's kind of family because in ITR international standard, and 4K and 8K is also standardized internationally. And also big difference is we are promoting sound with 8K. So we are suggesting 22.2 multi-channel 3D sound. So 8K resolution with that 3D surround sound, the combination provide immersive emotion. När tror man då att det här ska nå konsumenten i Japan? Start launch test broadcasting next year in Japan via satellite, and also actual services in 2018, also using satellite. So around that time, TV set maker will promote their 8K TV set in the market, and our final target is 2020. That is the year of the Tokyo Olympics and Paralympics. So we would like to cover the Tokyo Olympics, many of the games. När man tittade på 8K-monitorerna så såg det precis ut som man tittade rakt ut genom ett fönster ut i naturen. Helt fantastiska bilder. Jag blir alltid lika imponerad av de virtuella studiorna. Jag förstår inte varför SVT inte satsar på det här. Man skulle kunna ha en sån i Malmö till exempel. Det här skulle kunna vara en virtuell studio, men det är det faktiskt inte, utan det är Fremont Street i Las Vegas. Men på NAB
AB-mätaren så fanns också virtuella studios med de nya funktionerna där man kan tracka olika objekt inne i bilden som programledaren kan röra på. Och sen så fanns hotspotar i vissa av de här systemen så att programledaren liksom kan putta bilden eller något objekt inne i den, alltså en typ en 3D-modell. Men ni kan titta på hur det ser ut här. Hotspot, det betyder liksom att man har en punkt inne i den virtuella studion som kan aktivera en händelse. Som i det här fallet så knuffar han ut bilderna till vänster i bild. Man kan också ha tracking-funktioner. Och då kan man göra ännu mer sofistikerade saker i den här tredimensionella världen. Tänk vilka fantastiska programidéer man skulle kunna få fram genom en sån här utrustning. Oftast så förknippar man ju de här virtuella studiorna med nyheter och sport. Men jag tror att här finns stora möjligheter till programutveckling när det gäller till exempel barnprogram, underhållningsprogram och så vidare. Det behövs inte speciellt stor plats, men ju mer plats man har i sin gröna studio, ju mer folk kan man ju ta in och ju fler roliga saker kan man göra. Man skulle ju kunna tänka sig att man gör ett frågeprogram där vinnaren eller förloraren åker ner i källaren som han visar här, till exempel. Det är bara fantasin som sätter gränser för vad man kan göra i den virtuella världen. Ja, från den ena kulissen till den andra. Det man kan säga sammanfattningsvis om den här mässan, det är att 4K kommer, det blir skarpare bilder, drönare kommer in på redaktionen och virtuella studios tror jag kommer att öka garanterat. En redaktion utan drönare är nog ingen redaktion i framtiden. Och att infrastrukturen kommer att bli IP-baserad, det står också ganska klart när man har gått runt på NAB-mässan. Och som sagt, kulisser. Nej, det här är faktiskt verklighet bakom mig. Jag är i Las Vegas men samtidigt i Venedig. Och det är ganska kul.